Säg till tiden, ge tillbaka den. Säg till Rihanna, jag vill ha henne. Säg till kungen, ge oss pengarna. Tänd alla ljus och alla bottnar och kan ge mig all. Hänga puss i tid och en massa chack. Veta krossa ny. Eventually I did what I've done ever since then.